Ja. Hur många intron har vi dragit här utanför? Vi tänkte alltså, det är såhär, de får fan reklam de här jävlarna. Ja. Den här fucking loggan alltså. Joe and the Juice, alltså, ja. Det går så jävla dåligt för oss, jag tror de behöver det. Du, det är fucking Joe and the Juice överallt. Jag tror inte jag helt ärligt har beställt någonting här inne någon gång. Espresso alltså. Okej, och jävlar, grabben har problem med vår. Jävlar. I alla fall, gott folk, vi är utanför Stadshuvudplan, gymmet vi bygger på, gymmet vi älskar att få träningsläge på. Nej men, vad ska man säga, vi ska in och kötta, jag Alpsing. Och sen ryktas det om att BAP igen där. BAP igen, vad är det för någonting? Jag vet inte, vi sa exakt samma sak. Ja, jag vet. Satt här. Exakt. Ja. Det ligger där någonstans uppe på trappen, jag vet inte riktigt. Jag vet inte vad det är, skitsamma, de har goda börjar säkert och bla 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 bla. De har ju då en veckans börjare, en ny börjare varje vecka, BAP. Och jag har testat deras veckans börjare. Den här, det jag ska inte nu, det kan vara typ bästa början jag har käkat någonsin. Eller typ topp 3 i alla fall. Alpsig bara en kameran är så jävla taggad på den. Han har sagt hela veckan, jag vill köka en snälla. Det var fredag. Nu är vi här, och nu jävlar. Nu ska vi in och gymma och sen kommer vi förtjäna den här början. Så ska vi då käka, det kommer bli fett nice. Jag kommer köta lite rygg nu. Sen kommer dunder på tullen. Let's go. Jag lovar det, jag ser ut så hela tiden. Jag lovar. Du står alltid så här va? Ja, jag lovar. Exakt så här. Exakt så här. Och sen när jag står så här, då blir det här. Ja, ska vi byta om lite? Nej, det var sjukt dåligt. Okej, okay, fan. In i omklädningsrummet nu och Alpsi gav mig en liten julklapp precis. Jag vet inte om ni minns det, men när vi var i Marbella så använde jag en tisha som man ser riktigt svål ut. Alltså riktigt stor ut i. Och jag bara, Alpsi gör ju vad som helst för att få den här tröjan. Så nu säger alla, Flink vill också ha den här tröjan och alla har försökt få den här tröjan. Och jag bara, snälla. Han bara, ja, okej. Okay. Kolla vad man får. Är det inte Alpsigs svultröja som glider in i ett litet paket? Tjena! Det här är riktigt bra. Och ja, jag ska köta den här då, eller hur? Det blir skitbra. Den är tvättad? Ja. Ja, det är bra. Det känner jag. Dunder. Så såhär, Flink inte har lagat ner. Vad sa du? Tänk inte att du tvättar den från Marbella såhär. Fortfarande mitt lag på den. Ja, exakt. Det är ditt lag. Okej, det hade varit något ändå. Rygg och typ biceps tror jag. Ja, exakt. Ja, som att... Det här kan bli grisigt. Ja, det kan bli riktigt grisigt. Vad är planen? Planen är LC-övningen. Vi ska börja med LC-övningen. Men, jag vet inte om du ser. Kolla spegeln här. Det här är så jävla jobbigt. Ja, det är så här. Och så man hamnar alltid i den här mitten och bara, ja, man hamnar typ så här halva där och så blir det så här det är så här det går inåt. Ja. Så här ser man det blir skitkonstigt. Jag vet inte om man ser så här. Ser man då att det blir så här fuckat så här. Topp. Och nej, jag tänker bara på något annat. Ska man flytta den typ hit kanske? Nej. Fast då står det ju, då är det mjukt. Ja, då är det så här, ja, exakt. Ja. Kanske man får det där. Jag vet inte. Skitsamma. Jag ska köra rod. Vad heter det? Rodd med en stång typ. Ja, bred rod. Jag kallar för LC-övning, för jag körde rygg med Linus Karén på gymmet en gång. Över ett år sedan, förra sommaren. Då han bara, då här ska du börja med, då kommer det bli så mycket starkare i den här övningen. Nej, men då börjar vi med den här övningen. Så jag tänkte, kör ett LC. Sen lät på den efter det. Let's go. Han går in tungt här. Känna lite på vikten. Lägger in lite kontakt. Känns det? Det är så sjukt. Jag ska inte att jag var stark i den övningen för 2 år sedan. Jag laddar inte. Det är på fucking allvar. Han jävla nille där. Så jävla glad. Nu har Samuel gått ner på lite lättare vikter här. Han körde på 2 på 60 nu. Ner på 40 igen, det var superstätt att förra. Bara få lite härlig kontakt liksom innan vi går över på... Sista nu. Lat pulldown, ja exakt som jag säger här. Så ja, bara lite härlig kontakt. Även fast man går in på det här som första övning så kanske man ska köra så här superhårt. Alltså, vi gick ju rätt tungt nu på 60 kilo. Men vi gick ju ner rätt fort på 40 igen bara för att få... Alltså bra kontakt och värma bra. Jag gick upp och körde lite rodd. Alltså vanlig rodd maskin. För att komma igång. Samen bara gick rakt på det här. Det går i vilket som. Lateral pulldownen. Ja. Nu jävlar. Är det dags? Lät pullan. Vingarna. Ja, vingarna ska flyga. Flyger i himlen. Blicken på vinsten. 4.0 promille. Lemen med... Nej, jag ska bara. Ingen aning vad det är för något. Kom igång bara. Shoutout till alla ryssar som är de här remixerna. Turn the levels of itchy. Någonting. Okej. Okay. Kan bli bra. Det är det jag uppskattar med SoundCloud. Det kommer så lite random grejer ibland som man bara, så fan är det här? Och så är det skitbra. De bjussar liksom på så här asbra låtar från ingenstans. Oj!
Alltså den här är så bred, den här handtaget. Alltså vingarna, vingarna hamnar i fokus. Den är skön som fan. Ja, så finns ju mindre också. Ja, jag vet. Den är lite mindre. Ja. Det här är mer lätt. Mer vingar. Den här blir lite för tight, känner jag. Alltså det är så här, vingarna slår typ in i sig själva. Ja. Tjena, nu är det fullt ös som gäller här. Vi måste vara ut härifrån om typ så här 25 på väg ut i duschen. Vi är lite på andra ner på rygg, så har vi lite kontakt. Vad sa du? Jag menar att det är fullt ös nu. Det är fullt ös och det är för en anledning. Flyga med dem vi är, exakt. Snart så. En minut. En minut är du flyga med dem vi är. We are boarding Don Via flight to Malmö. Don Via, last call. Last call! Sista callen, hallå! Överpumpar nu. Tror du det är det? Ja, alltså du var ju... De gillar inte det i videon när vi säger att du har liksom smygpumpat lite axlar och sånt också. För det, du har gjort det bakom kameran. Det är rygg vi kör egentligen, vad som helst. Och där kommer ju axlarna. Nej, det är så bra åt GL. Kallar du mig GL? POV. Alltså axlarna blir så fucking fylliga. Ja, det är så. Jag säger bara, den här tischen gör 95%. Köp en tröja av Alpsyg om du vill. Ser bra ut på bilder på Instagram. Tips från Samuel, coachen. Vad ratar vi det här på sätt? Alltså det är lite blandat. Ja, men alltså... Vi ska träffa en väldigt viktig och King Kong-person. En chef. Nej. Manager. Global elite manager. Ja. Så det kommer bli fett nice. Och sen ska vi träffa Dora också efter det här. Så vi har en tid att passa, det är det som är grejen. Och jag vet inte, det jag måste handla julklappar och allt möjligt. Så det var jag gjorde innan det också. Så det var lite ont om tid att gymma. Men vi har kört lite, man får lite pump. Han inte filmat jättemycket, sorry för det. Känns som jag alltid säger så här med mina gymvloggar, sorry. Någon gång ska vi dra en hel. Ja, men då har vi gott om tid, vi har gott om allt. Mat i magen, det har vi inte nu. Jag bara käkar frukost. Jag har ju försökt mer, men ja. Skitsamma, nu måste vi dra. Vi ses där ute. All right, så ut för gymmet nu. Vad ska vi köpa till vår chef? En julklapp känner jag liksom. Men jag tycker vi hittar något trevligt. Jag har ett hum om att hon går på någon diet just nu. För när vi var och käkade med henne senast, då var det så här. Hon tog sallad istället för pommes, höll på och ingen sås eller något i det, ingen parmesan. Du snackade lite om något te inne på gymmet. Ja, alltså det finns lite härliga små butiker i Sturegallerian som har lite, alltså, lite finare, trevligare saker liksom som man köper. Men det är mer symboliskt, det är inget så det är Sturegallerian vi ska in och kinga på? Ja, det är inget speciellt, alltså, det är bara något symboliskt trevligt. Bara man får enkelt någonting, det behöver inte vara värst i grejen. Jag fick en tischa av dig liksom, en använd tischa. Det var fan nice, det är en bra jävla julklapp alltså. Det handlar mer om tanken och liksom, ja, om man, alltså en baktank i det, inte svär. Och jävlar vad dyr. Ja, eller, det är kul också. Men. Ja, det är kul också kanske, men ja exakt, det är tanken. Tanken så räknas. Alpens Alp. What did you call? Alltså det var såhär, vi bara, hon är på def, sen vi bara, fuck det är bulksisen bror. Men det är julafton, man måste ju unna sig. Tjena! Tjena. Det är ju lite lyxig liksom så att... Nu exposade du vår hemliga chef. Yes. Oj, förlåt. dam vid namn vi inte vet är lite så här fin i kanten, så vi tänkte att hon ska ju ha något fint. Hon hänger på Stureplan liksom. Ja, hon hänger här så att det gäller ju att ha något trevligt, tänker jag. Nu går vi till BAP och BAPar. Going 8 like Samuel. Move out the way. Please don't be a camera. Glider in på BAP och kollar vad man hittar här. Vänta lite. Ginger, dricker du Sajan? Ja, jag dricker Sajan. Kära till Citrus. Daniel, vad ska vi äta idag? BAP. Jag ska dock inte käka burgare. Ska du inte käka veckans burgare? Jag har käkat den 3 gånger. Jag ska testa en pastrami idag. Du har aldrig gjort det va? Nej, det är premiär. Har du aldrig käkat pastrami? Jag har aldrig käkat pastrami. Oj, nu ser inte mig. Jag är mörker någonstans. Men jag finns, jag lovar. De här är maten har anlänt, så ser ut. Det här är då veckans burgare. Det ska vara en annan bacon, typ, vad heter det? Det kommer dagens mat här. Det ska ju vara karamelliserad. Det ska vara karamelliserad bacon, tror jag. Är det så?
Eller om det var Candyran. Jag tror Candyran tror jag. Och lite buff fries på det. Här buff fries också. Men den här burgaren. Jag måste bara säga, den här burgaren är, jag skojar inte nu, det här är en gudomlig burgare. Dock så finns den försvinner nu. Mm. Tyvärr. Efterkan. Men grejen är, jag gillar inte, det är såhär barbecue på den, jag hatar barbecue, det är inte gott. Och för mig var den här burgaren, alltså den var skit, alltså den var så jävla god, den var så jävla god. Fatta mig då som gillar barbecue, tro mig, den här burgaren är såna, vänta. Har de gjort ombröden lite eller? Lite ja, tjocka. Ja, de är tostade. Ja, men de är tjocka. Hej, vad nice. Vart är vår gäst? Hon är på väg. Men vi bör smälla i oss innan. Nu ska vi äta med. Vår hemliga gäst är här. Ej, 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 lugnt och gott. Djupunkten kommer tidigt i år. Vad kan det vara? Vad kan det vara? Så spännande. Jag har ingen aning. Nej, men det är det som är sjuka. Jag fick ju de här av tomten. Ja, just det. Det är det. Så jag vet inte vad det är. Jag vet vad det är. Okej, ska jag spå... Vadå, har du pratat om tomten? Jag vet vad det här är. Nej. Jag och tomten, vi känner varandra. Du vet inte vad det här är då. Nej. Men den här är bara... Vi lägger ner kameran. Den här är bara till... Nej. King Kong. Från oss alla på Nocco till Samuel. En riktigt god jul. Det luktar lite tomte. Det luktar tomte, han har varit där och gjort sin grej. Oj. Ja, nej, vad gullig. Vad är det här? Den är ju det. Den är nice. Den är ju gullig. Jag tänker på Dulles snickerpiga. Det måste vara något. Precis som Dulles snickerpiga, eller hur? Det är något fragile inuti. Vänta, Oj, en till. När slappar. Det är två kapsar. Ja, men det är inte kapsarna som är grejen. Det är kapskåller som Nej. Det här var jävligt jävligt special. Tack så mycket. Kingen Sampe, vi vet att du diggar kepsar. Så här kommer den fetaste väskan att förvara dina i. Du är bäst. Kram Nocco familjen. Åh, härligt. Härliga tider. Men ostfrida nu så att vi har lite present också. Nej, vi också har lite King Kong. Du kan inte bara komma med King Kong grejer liksom. Vi såg att du höll på att äta lite sallad och sånt förut när vi var på Rish. Du tänkte sånt där får man inte hålla på med. Så vi tänkte att du måste liksom... Gud vad ni är söta! Det här är min favoritchoklad. Nej, det där är mygel. Det där är mygel. Okay. Jo men nej, men jag älskar lint. För när jag bodde i Schweiz så åt jag alltid lint. Men lite alltid. Okay. Alltså. Det har varit en del. Hörrni, hur trevligt. Gullig kock. Eller bakare, eller vad heter det? Bagare. Man bakar. Ja. Vi har fått lite... Jag har redan kollat vad det är. Vad kallar du då? Att det är Barbells grej. Det är Barbells låda med... Ja. Det är fan sanningen. Nu är jag såhär jättetråkig. Och du säger ingenting så det är förmodligen rätt. Nej, jag tror jag vet vad det är. Vad är det här? Köttfällor. Någonting med den nya burken, eller? Ja, nej, kolla. Det är Barbells. Ja, det är det. Tjena! Det är Barbells. Tjena! Snyggt! Nej! Kolla vem som joinar då! Nej men tja! Men gott nytt år! Okej, 2019 ska vi göra så mycket kul grejer. Hallå? Hej! Please don't lock camera. Lugna bara, stäng av kameran! Massa julklappar redan, den 20-21, eller vad är det? God jul och grejer! God jul, vi ses snart! Det gör vi! Och där kanske ni tänkte att videon var slut, men nej! Damer och herrar, för några dagar sedan så var vi i Hammarbybacken och... åkte lite, ja jag vet inte vad vi gjorde egentligen. Vi hade lite kul helt enkelt. Så här kommer lite clips och annat skoj från Hammarbybacken från några dagar tillbaka. Tjena. Vad händer? Vi ska hitta lite grejer som Dulle knockar ner för Hammarbybacken för mig. Kommer det bli kaos eller? Ja, det är en snow race, jag ska hitta något sjukt nu. Ska vi kicka min moppe eller? Jag funderar, fatta att Dulle åker ner för, med moppe alltså. Eller den här gamla sparkcykeln med den på grejer. Skitbra. Alltså han är ju känd för sina cykel. Ja, det här är dullig grej, såhär cyklar och grejer. Frågan är, ska vi skita ut med hjälm till han eller? Jag håller hjälm här, men det är såhär... Ifall det börjar gå passar lite... Passar ni han? Det här ja. Ja. Allt passar Dulle. Allt passar Dulle. All right, tar av den. Snow racer. Det är den motherfucking, det är bara att lägga in i bilen. Perfekt. Där har vi den. Så... Nu jävlar ska Dulle ha lite kul alltså. All right Tulipan, nu är vi framme. Nice. Hammarbybacken, let's go! Tjena, hej! Välkommen till en ny video. Vad är det du har käkat? Vad är det här? Det är något nytt tror jag. Är det något nytt? Ja. Tror du...
Nej. Oh. Nice, Dulle. Snyggt. Det är jättekallt. Jag är svett, jag körde över 30. Hur många minus är det? Nej, du kommer tappa en stor bit där. Gå! Ät den! Wow! Alright. Vad är Dulle där? Då är det så här då. Fan vad kladdig det är. Förlåt. Nu ska vi upp på den här backen där. Bakom, alltså bakom det här är en högre upp. Så vi ska högst upp från hela backen. Stängsel där förut. När jag åkte snow race och dammade rakt in och pajade hela stängslet. Så det är borta nu. Så jag menar, vad fan du ska åka in. Vart ska du åka in i? Ska du åka ut på motorvägen här eller? Nej, jag tänkte hoppa där. Där någonstans. Jag överlever. Frågan är ju, varför gör du det här? Content. Nej, din bild under 1000 likes på Instagram, det är därför. Herrete. All right, vad händer innan vi drar upp för backen helt, vad händer? Yes, druckit lite blandsaft nu då. Varför gör du det? För att jag måste ha lite alkohol i blodet för att kunna göra lite sjuka grejer. Ja, läget. Är den här racken du ska kinga med i backen? Jag vet inte. Vadå vet inte? Åh jävlar, han kör. Du lägger mig kicka den där. Nästa gång ska du kicka för julen, okej? Två saft i kaggen just nu. Mm. Och mer ska det bli? Mer ska det bli, två kvar. Får se om jag ens kommer kunna gå upp. Kanske blir det en liten lift upp kanske. Vet du? Ja just det, vi inväntar Alpsi också. Även om ska det komma några fler kings hit? Jag tror det. Jag tror vi la upp en snap story för typ så här en timme sen och jag bara kom till honom i backen och när vi ser om du vill se Dulle göra lite stunts i backen här. Så det kan vara lite folk där uppe, jag vet inte. Och sen Alpsi på väg också, så jag kommer fattas. All right, då ska vi från backen här. Och Dulle, innan vi kör nu, du har sänkt 4 stycken saft här nu. Ja, hur börjar jag känna? Du känner ingenting hittills va? Nej. Nej, Kage mår bubblish. Okej, Kage mår bubblish. Och jag bara säger så här, om det händer någonting, typ så här, någon skada, du vet så här, du behöver åka ambulans, du är sjukhus, du kanske bryter någonting. Det här är inte mitt fel på något sätt. Nej, vi tar det. det är helt ditt fel om det händer någonting. Ja, det är helt mitt fel. Ingen annan var av oss här inblandade på något sätt. Nej, ni har alla varit här. Nej, vi har alla varit här. Nej. Skitbra. Ni har alla varit här. Det är ditt Dulles fel om det händer någonting. Jag har inte heller varit här. Nej. Jag tror inte ni ser mig. Jag står här annars. Ja. Vi är bakom kameran bara. Ingen vet att vi är här. All right, vi får gå för backen här nu. Vi har träffat den här konungen. Tja, vad heter du? Kalle. Han ska åka snowboard bredvid och filma Dulle på vägen ner. Vi ser hur länge han kan följa med. Alltså där kommer vi. Kasper, de kommer stå och filma där nere. Nej, jag är bara här för après-ski liksom. Ja. Jag har liksom Chelsea boots på mig på jeans. Så. Ja, vi får se det här slutet. Alltså jag vet inte. Fan, det är jävligt brant och det är lång bit kvar. Har du tagit loppar nu uppe här? Kom i backen. Ja, högst upp, tog lite tid nu, vänta uppe. Ja, jag håller på att dö. Uppstig. Nu uppe. Törs så fan. Ja, jag måste fan också ha lite. Okej, Julian, innan du åker ner härifrån nu. Vill du ha lite såhär farväl ifall det händer någonting och grejer? Jag vill bara tacka för allt stöd. Länge leve hamburgare med smältost och länge leve vodka med allt. Tack för den här tiden. Varsågod. Vi ses nere! Drick inte alkohol, det är farligt. Exakt. Inte för Dulle. Dulle, du har fått några åskådare. Nej! Jo. Jag var inte här. Ni var här från början, ni kom hit för att supporta Dulle. Du ljuger bara. Ja, ljuger bara. Dulle! Skål. Okej. Den här grabben ska då filma, jag creddar han, Kalle. Knäpphjälmen! Ja, knäpphjälmen Dulle. Det där, du knäpper den burken Dulle. Har du mitt nummer om det händer något? Jag har ditt nummer om det händer någonting. Den lever ni död ändå. Ja, den är okej, men jag kommer ringa ambulans eller någonting. Du ska då åka hela vägen ner för Hammarbybacken och bara störta rätt ner. Utan stopp och allting. Och du ska skrika medans, okej? Jag ska sjunga glad. Jag har råd i sambands. Jag ska sjunga glad hela vägen. Okej. Ja, let's go. Okej allihopa, då blir det dags. Jula från bar, a.k.a. Dulle, a.k.a. DJ Dulle ska då åka rätt ner fram vid backen. Bara störta. Han är galen och han är redo. Nej, det är jag. Vi är 12 och luktar kiss. Han är 13 och luktar kiss. Nej! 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 Och han kör! Såg inte ut att gå så jävla snabbt. Nej men han kommer nog in i fart där nere.
Ja, jag hoppas det. Jag säger såhär. Vi går ner och kollar hur det gick för honom. Tjing tjong. All right, vi är nere. Dulle, du överlevde. Yes, jag överlevde. Men inte länge till. För nu ska vi på nästa steg. Du ska åka snowboard. Tydligen ska åka snowboard också. Sen har vi då en trasig pulka vi hittar här i backen. Och jag tycker det skulle vara kul att se dig åka med den. Så vi kör den också sen. Vi kör den också, vi lovar. Okej, snyggt. Ja, men nu är det snowboard. Jag önskar dig all lycka till, all right? Tack, bror. Tjena. Kör nu! Jävlar. Jag vet inte om ni ser den. Bara ramlade direkt. Balansen! Hej! Hej! Oj! Jag orkar inte. Ja, det är första hoppet på gången. Vad håller du på med, Jule? Nej, jag skulle få ett Gucci-bälte av Merch-finen, så. Vänta, kolla ditt öra. Du har då åkt snowracer från ett hopp. I kallingar. Alltså, Dulle, om du är frisk efter det här. Efter den här kvällen. Kommer du att ha en i örat? Du är galen alltså. Du är fucking real. Kan du ta ut snö i örat eller? Ja, snö. Fy fan. Okej, boysen här, de ska köra det på riktigt nu. Inga jävla lall, okej? 1-2, 1-2, 1-2, 1-2. Ej, jamman. Och den här korningen också, han laddar. Oj. Oh, shit. Super. Oh, jag tror han skulle säga Sobaya, men All right, Loppa, nu sitter vi i bilen här och jävla Jule, bra stund. Kan du komma fram här i bild eller? Tjena. Bra gjort alltså. Tack, jag säger bara, du var helt vild. Ja, inte jag sjuk imorgon när jag vaknade, då vet jag fan vad det var. Jag säger bara så här. Ja, han gjorde sjuka grejer. Ni såg så innan, jag filmade på Snapchat mer. Nu kommer det Kings här, kolla Kings här. Kingsland. Nej, jag filmade tyvärr lite mer på Snap. Jag vet inte vad jag hade luren uppe. Har ni inte mig på Snap, lägg till mig. Alltså ni missar fett mycket grejer Julle gör så här dagligen. Samuel STRO kommer fram på skärmen nu. Bam. In och följ mig där. Men ni fick se lite klipps därifrån ändå i alla fall. Så nu ska vi dra till Max här och käka lite gott. Det blir en Dulle special igen eller? Mm. Dulle special. Käkar det förut? Ja, vi käkade efter typ en timme sen. Det här är jag värd. Är det? Ja. Fy fan. Det är så jävla gott. Alltså hur mår du egentligen? Har du ont i kroppen? Alltså så här. Min smalben gör ont. Mina fötter, jag känner ett aro. Får se det märket på kaggen. Här har jag ett rare märke. Ja, men allt löser sig med lite smältost.